Nu säger jag hej och välkommen till en ny vlogg här. Det är måndag och det är den sista februari idag. Det är månadsskifte då och måndag. Och var tror man att man hittar Linda en sån dag? Ni som hänger med oss vet precis vart hon är. Hon är där borta. Hon sitter nu helt liksom översvämmad av massa skit på skrivbordet, så att säga. Ska vi vända oss om så ni får se. Kolla här. Här har vi henne. Ursäkta frillan. Ursäkta frillan, den ser lite fluffig. Jag fick fråga morse bara, vad har du gjort med håret? Har du fluffat idag? Jag bara, nej, jag har sovit. Har du fluffat? Det började se faktiskt ut som det. Som man gjorde kanske sådär på 80-talet eller någonting. Men man liksom ville nästan våffla det lite grann kanske. Eller? Det kanske jag skulle göra. Ja. Alltså, sist jag våfflade mitt hår var i 100 år sedan. Men då, jag får ju till en sån här. Jag fattar. Du jag ser. Har ganska mycket hår. Ja. Våfflar det där så blir liksom som en strut. Det blir en helt fantastisk frisyr, tänker jag. Att det blir då. Skitsnyggt. Ja. Så att om du bara tar och gör det då. Så får vi se det sen. Eller inte. Vi får se. Men nu sitter du här nu belamrad med. Ja. Här har vi. Det som ska iväg efter Säljlive. Som, det här är betalt och klart nu. Vi skickade ju en omgång i torsdags. Ja. Och nu är det här omgång två med det som är betalt och klart. Ja, och vi ska även kolla över det här. För de hade min, alltså, det där. Har mejlat efteråt. Ja, det kan också vara klart där. Ja. Men det behöver iväg idag. Tänker jag. Sen sitter du nog med, här har vi ett så här momsdeklaration, hör ni vilka fina ord och vad tråkigt det här låter när man säger det så. Här har Telia skickat en massa papper. Här är de vill inte ha massa pengar. Ja, de har fått till en röra tror jag. Ja, en väldigt röra. Ena stunden vill de ha pengar, nästa stund så skickar de att vi ska få pengar. Ja, precis. Så här ligger det. De vet att de håller på. Nej, jag tror att de har fipplat till det. Det ligger en faktura på 4 000 någonting och så har vi fått 3 fakturer på återbetalning, så att jag tror att det liksom gick jämnt upp ungefär. Ja, jag vet inte. Ja, det är något, jag måste ringa dem där, men jag drar mig för att ringa dem eftersom. Ja, ni vet hur det är att ringa för Telia. Ja, och då det ska jag säga. Jag ser ett annat papper där, det här är ännu värre att ringa till. Ja, Folksam. Folksam. Alltså, har ringt Folksam någon gång, och speciellt om man ringer som företagskund. Ja. Vänta tills jag ska koppla vidare. Vänta tills jag ska koppla vidare. Och så har jag kopplat vidare 7 gånger och suttit till telefonen 3 timmar. Första gången det här hände, då tror jag alltså man, det tog ett tag innan man fattade att man var lurad. Ja. För att man, de så här, ja men då kopplar jag till företagssidan och så kopplar de, och så pratar de med någon det där. Det roligaste är ju att man har ringt till Folksam företag. Det, ja, det har man ju. Man har ju valt det från början. Ja. Och så ska de ändå koppla den till företagssidan. Ja. Aha, och så hamnar man hos företagssidan, förklarar sitt ärende. Och så kliar de sig lite över. Ja, vänta så jag kopplar dig till en handläggare, säger de. Ja. Då är det handläggaren på den sidan där man nyss pratade med. Ja. Men det fattar man inte första gången. För då pratar man med den och så, jaha, men då ska jag koppla dig till företag, säger den. Men var inte jag nyss där? Så, alltså så när man. Jag har sagt 3 timmar. Jag har suttit i telefon med Folksam i 3 timmar. Ja. Intryck på kontoret på förskolan. Ja, precis. Ja, det här är sjukt. Alltså, man bara. Man blir helt tokig. Nej, jag fattar inte. Nej, så att det ser ut som att vi har någon Folksam grej där. Jag hoppas inte vi behöver ringa dem. Eller? Vi kanske kan mejla dem. Kanske vi kan. Vi får se. Om vi mejlar dem istället, det tror jag är smidigare. Sen har du något papper här med en utbetalning. Det har också blivit någonting med bussen, är det där va? Ja, någonstans så har det ju liksom gått omlott. Ja, just det. Vi hade försäkring men vi har ändå fått betala den här trafikförsäkringen. Ja, just det. Och sen så har de. Oj, ni hade försäkring. Ja. Så vi har fått tillbaka pengar. Vi fick tillbaka pengar från Trafikförsäkringsföreningen som vi liksom vart. De krävde pengar av oss på felaktiga grunder. Så nu har vi fått tillbaka det. Sen har vi fått papper från Handelsbanken på att vi ska. Vi står ju som borgenärsansvar. Alltså vi har ett ansvar då över företaget. Men det här är på en kredit som vi inte längre har tror jag. Det var flera år sedan. Alltså vi hade ju för 5 år sedan typ tror jag vi hade, tog bort den där krediten. Alltså det har att göra med när vi startade upp förskolan och behövde en kredit för att ha råd att starta den. Och den där betalade vi bort och så tog vi bort den. Vi hade den ett år bara. Ja. Sen när den här var borta så nu vet jag inte riktigt vad de vill. För de, nej jag vet inte så vi måste bara kolla med banken. Är det här något vi kan skita i eller ta bort eller kan ni liksom göra något?
Så, och sen sitter de med lite pärmar och det är Aftonbladets papper och det är skit och grejer överallt och hit och dit. Så att det här är en kreditfaktura, man får det när man skickar tillbaka snus ja. I cigarraffären. Ja. Och så står det att man ska betala snus, så hittar man inte att utbetala det. Nej. Det är sånt himla farande med pengar att använda tillbaka. Det är ju det. För nästa som då kommer ju i fakturan. Ja. De kvittar liksom inte saker. Nej. De först skickar vi ut en kreditfaktura, sen skickar vi fakturan. Ja. Ja, men alltså varför kvittade inte de det här istället? Nej, det är ett jättekonstigt system tycker jag. Nej, först få pengar, sen ska vi betala pengar. Ja, nej, så att Linda sitter med grejer upp över öronen. Det är måndag, det är månadsskifte, det är fantastiskt. Jag vänder mig om åt andra hållet och tittar på något annat liksom, tänker jag. Och då tittar vi på Erik som helt plötsligt har dykt upp här. Han gör nog någonting nu, för när han gör någonting, då brukar han dricka vatten. Då hetsdricka vatten. Ja, nu har jag liksom bytt däck på bilen, då måste jag hetsdricka vatten. Nej, jag har hängt upp tvätten. Ja, han har hängt tvätten, så nu är han törstig. Ja. Jag har inte vatten. Jag förstår det. Men du är klar med tvätten nu, eller? Ja, inte jag som är. Nej, inte just det. Jag får inte vika. Nej, skit i det. Låt Linda göra det där. Ja, nej men bra. Jag har ju varit iväg en sen på morgon. Jag har lämnat barnen på skola och förskola. Och sen har jag tränat. Sen var jag iväg och köpte en liten present till dig, Erik. Mm-hmm. Ja, fint va? Ja. Varsågod. För i den här vyn vi har nu så har vi ju lite problem som tittarna brukar påtala. Vi har två saker. Jag tänkte att idag ska vi avhjälpa en av de här grejerna. Mm. Och det ena där, det här, ni tycker att vi ska ha någon slags byggnation här, eller hur? Men det är inte det vi ska göra just nu. Det andra här, det är den här strömbrytaren som har varit så här i 3000 år nu. Och nu ska vi byta det här. Vi har också vi fler grejer som hör till det här. De kanske Linda har koll på. De ligger i vardagsrummet. De ligger i spisen om man har den. Jaha, vilket bra ställe. Men så nu ska vi äntligen försöka fixa det här. Och liksom egen grej tillsammans. Vad sa du? Vi kanske kan göra det till en liten gemensam grej med den. Gör det på svar. Jaha, ska jag prata om det? För det är också påtalat så att Erik och jag gör det här någonting tillsammans. Eller? Fast det gör vi ju. Men ni ser nog inte det. Tror jag. Till exempel så är det ju oftast Erik och jag som åker skidor tillsammans med barnen. Så. Det är bara för, ja, alltså, så är bara det. För att ta ett exempel. Ja. 3 dagar i veckan gör ni saker tillsammans. Ja. Hela dagarna. Ja, precis så. Men vi kan göra det här som ett litet gemensamt projekt nu då. Och anledningen att vi inte har bytt den här knappen förut är för att vi har köpt saker dit som inte passade på grund av att det är borrade hål i kaklet. Och så köper man en strömbrytare idag så är den mindre än det här. Mm. Men har vi beställt någon specialgrej så det kommer bli en ganska stor grej. Men det blir snyggare än att det ser ut sådär. Och säkrare. Då kör vi. Är det väldigt viktigt att det här blir rätt, Erik? Mm, jag vet det. Mm, så att det... Ingen press. Ingen press. Inget snett och vint. Nej. Sånt kör inte jag med. Nej. Jag tyckte det här var ett... Oj, den här frysningen där. Det... Satt hon i halsen där på skrivborden. Men hur monterar du det här nu? Hur mycket tog du? Bara lite? Eller? Vad gör du? Ja, det är bara här och här. Bara en klick? Ja, jag vet inte. Det är mycket klick. Ja, jag missade det. Det är mycket klick.
Klick är ett glidmedel som inte är så bra. Ja. Oj, det kanske jag inte ska berätta att jag vet. Ja, det är ju faktiskt det. Det skulle man kunna använda som sättlim. Vi ska ha mer lim, eller? Ja, men, ja, det ska väl sitta, eller? Jag vet inte. Jag skulle... Det sitter fast redan. Ja, bara den sitter fast. Men jag skulle ha valt av mer lim än du. Är det rak nu? Det kan man justera när man vill. Hur lång tid har vi på oss att justera? Vad är det för torktid på sånt här? Mm. 5 minuter. Är det så? Nej. Nu är det bara med oss. Hur tjockt man har gjort. Okej, det får duga. Det ser rakt ut. Ja, då går vi vidare. Mm. Det ser bra ut. Jag gav upp och så håller jag på med det här istället. Nej, jag gav inte upp. Jag har faktiskt hållit på jag också här. Men det var dags för lunch och då gav jag upp och gjorde lunch istället. Nu ska vi se om det funkar som tänkt där. Nu ska jag bara på med kåpa och grejer och så kör vi. Så. Det ser vettigt ut där borta. Ja. Får vi ett prov här nu då? Knapparna funkar. Ja. Okej, okay, tryck en gång till. Och där slocknar det. Ja, du ser. Helt fantastiskt. Vilken grej. Vilken grej. Nu ska vi tillägga att ni har sett en minut utav det här jobbet som har tagit hela dagen nu. Mm. Typ, nej, vad är klockan? Det är 2:30 och Linda hon jobbar ju på där. Erik och jag har jobbat på här. Jag surade ihop en stund och hängde eller vek tvätt istället därför att det jävlades. grejen var ju att vi skulle byta från en typ av strömbrytare till en annan. Och så var man tvungen att alltså, sladda några lite kort och så bara, hur ska vi lösa det här? Så behöver man få till det och så var det trångt och så jävligt så korta sladdar och så såna här hårda alltså det är inte som man inte kan tvinna med varandra. Nej. Utan det frustrerande men det är också väldigt trevligt att det är klart nu. Mm-hmm. Ja, så att nu ska vi släppa det liksom. Nu kan ni få se den här vyn så här då, det är väldigt rotigt men ack så vackert med en strömbrytare på väggen. Och säkert och bra. Ja, jämfört med det där förra vi hade där. Så, hur många år tog det innan vi fick titta? Jag chansar på 5. Du chansar på 5 år. Mm. Det är inte helt otroligt. Bra, då är det bara det där uppe vid fläkten sen då. Men det hinner vi. Ja. Eller hur? Om ytterligare 5 år så... Ska vi liksom inte... Nej, man får ju inte arbeta som en blutbränd. Nej. Ja, nej men vad skönt då, det är klart. Hur ser det ut på skrivbordet då? Ja, men det börjar avta sig tror jag. Det gör det. Ja, den här bunten kan också riva. Ja, du fick tag på folk sen. Ja, efter att ha blivit rundskickad i en hel timme. En timmes rundskickande, ja, sen så fick du ett tag på någon. Ja. Och sen ville han få det till att det var mitt fel. Han såg inte mitt personnummer. Du har inte tryckt in det. Jo, alltså det är ett problem hos dem. Att varje gång så gör man det och ändå så ser de det inte. Och varje gång svarar jag, ja men det är personnumret jag tryckte in alldeles nyss. Ja. Jag kan tyvärr inte se det. Nej, varför ska jag trycka om jag inte kan se det då? Nej, men så en timme senare kommer jag fram och jag hoppas att jag löst det. Jag skickade iväg ett mejl åt dem dessutom för att komplettera det här samtalet. Ja, bra, det är det klart. Jag testade bort det, jag ringde Telia och han kunde liksom då lösa kreditfakturor mot debetfakturor och det var så vad det var. Så det är bra, vi har inte fått iväg paketen än så att vi kanske skulle ha köpt frakt till dem så att vi får iväg det. För övrigt, och sen ligger ett papper kvar där, men banken är som aldrig öppen. Det här, nej. Det måste vi in på banken med. Ja. Det finns ju vissa ombud. Ja, men inte till att lösa in det där på ett företagskonto. Så kan ske i de butiker som är ombud för kassagirot. Så att man går in på en länk. Känner du till en sån här? Eller? Nej, jag vet inte. Nu tror jag att man rör sig på du vet, den lilla kiosken på landet som är allt. Det är kanske ett sånt ställe. Ja, som är systembolagsombud och postombud och så vidare. Du menar att man måste in på banken? Ja, det tror jag. Annars får vi inte in det på kontot. Nej.
Nej. Då måste vi få banken. Den är bara öppet mellan 10 och 1, säger du. Mm, men då ska man ha Handelsbanken. För har man Swedbank, då har de öppet bara tisdag och torsdag. Alltså, vart är världen på väg? Ja, eller hur? Alltså, jag ringde faktiskt banken nu och hon svarade. Ja, det fanns en människa på banken. Ja. De öppnade inte dörren. Nej, precis. De är lite griniga. Ja, nej, men då kanske det där bara får vänta till imorgon. För att idag kan vi inte lösa det pappret. Men de andra verkar vara hyfsat klar. Ja. Bra. Då ska jag dricka kaffe nu och lugna nerverna. Och så ska vi köpa frakt till det där och få iväg det. Blir det bra? Sen måste vi också gå iväg och köpa tvättmedel. Jag var i tvättstugan, det var slut på tvättmedel. Jag tog det sista morse eller gång på mig. Mm, precis, ja, men då har vi lite att göra. Så, nu är vi på väg ut. Inte den där mysbyxkillen, men de andra. Precis. Han med dubbelduschen tog inte med ut just nu. Nej. Nej. Ja, nej. Vi ska handla schampo. Och vi ska lämna paket. Och vi ska... Vad var det mer vi skulle göra? Vi skulle hämta barn skulle vi göra. Det var väl första. Det var kanske prioriteten. Men jag fick för mig någonting mer, nu kommer jag inte ihåg det. Men jag på... Jo, tvättmedel var vi skulle köpa egentligen också. Tvättmedel, schampo. Nu är det för många saker. Ja, vi kommer, att glömma här. Ja, ja. Jag lägger det på dig. Nu har jag sagt att vi ska ha något för att du kommer ihåg. Det känns bra. Okay, ja. Ja, och det är väl det, det, är väl det viktigaste. Ja, för dig är det viktigaste. Ja, ja, men jag tror vi måste hämta barn först i alla fall, så får vi se sen. Vi gör så. Nu är klockan 16.04 och vi har absolut inte hunnit allt vi skulle göra. Därför att vi råkade fastna ute på parkeringen på förskolan för att hjälpa en vän slash för detta anställd, en nuvarande anställd på förskolan med sitt bilproblem. Ja, var död. Vem var död. Så vi försökte hjälpstarta med startkablar, men det gick inte, utan då får man till knepet att rullstarta. Så det funkade ju. Det är rätt bra att kunna sådana tricks i livet av hur man rullstartar en bil. Faktiskt. Så nu har vi hjälpt henne iväg där och hoppas att hon tar sig hem. Stanna inte bilen var tipset vi gav i alla fall. Precis, exakt så. Ja, nej, vi har inte gjort något. Vi skulle inte lämna paket. Nej, vi har inte lämnat paket. Vi har inte varit på dollar och handla som vi skulle. Vi har liksom inte ens hunnit hämta Nils och Signe. Vi ser henne göra det nu. Jag har faktiskt meddelat. Ja. Jag var duktig och skickade iväg ett sms. Det är ingen bra. Heads up, så jag har gjort det jag ska. Exakt. Och fick ett svar tillbaka, så det var lugnt. Ja. Grätt. Sen var det också en liten mellanlandning på... visitkort. Eller det heter inte så nu mer. Det heter reklamjätten, tror jag. Vad är det? Jag har ju fixat, eller jag har fixat, jag beställde i morse mössor med vårt tryck och en liten korrigering sen förra gången den trycktes. Numera har vi också YouTube och Instagram-logga på de här. Så. Det här vill jag ha till Vasaloppet. Jag har ju fortfarande inte fått någon snygg dräkt med cap som jag vill ha. Så då, jag nej, jag får inte det som det verkar. Så då tog jag och beställde min mössa i alla fall. Men jag beställde 8 mössor, så att det finns ju några till. Om det är någon som vill köpa och stötta det, liksom. Nej. Står vid spåret. Ja, precis. Om man vill ha en sån här och stå där vid målet liksom. Nej, jag tänkte till mitt Valla-team här. Då är Linda och Erik som behöver en sån var. Sen finns det fortfarande några till, men jag vet inte. Linda ska just prova mössan här, får vi se. Skulle hon inte göra? Nej, det skulle hon inte. Nej. Hur som, nu kommer Nils här också in i bilen. Hej! Signe på ingång. Mamma och morfa! Nej, på fredag. Nej, jag var mamma och morfa! På fredag ska mamma och morfa hjälpa dig. Ah, ah. Det är bara måndag idag. Jag har grejen här. Nils, hoppa in där bak. Han får din stol. Ja. Är det? Det där är ost. Nej, du vill inte ha det där. Det är mögelost. Alltså det här låter äckligt. Vi har mögelost fram i bilen, men det är... Du ska få godis och fika på en måndag. Nej, en natten. På natten? Va? En natt. Varför? Jag måste. Men gå in och sätt dig i bussen nu, Svanna. Hämta! Gå och hämta! Puss och hej. Gud.
Jag känner att det måste förtydliga varför vi hade mögelost i bilen. Varför har vi det? Den här. Den blev kvar, den är sen i helgen och den kom inte med in igår. Bara den låg nej, där. Nu ska man nog slänga den. Ja, den här är min svettig. Är du svettig? Låt den massa. Ja, vill du ha en ny massa? Nej. Alla? Vill du ha en ny massa? Med den. Ja, varsågod. Varför du den? Jag har köpt den till dig. Vad kostar? Ja, men jag vet inte. Jag bara beställde. Du har kollat aldrig någonting kostar. Nej. Vänta. Ja, vi ska testa den där nu och se om Signe kommer. Ja, det tror jag. Sen åker vi vidare. Ja. Då har vi varit på dollar också och OK, för Elliot skulle ha olja till skotern och när vi liksom bråkar med honom om det, eller när han har diskuterat det här med oss fram och tillbaka. Vad är det för olja han ska ha? Vi bara, ja men det är väl en vanlig tvåtaktsolja? Och han bara, nej det ska vara en speciell och det hit. Och bara, ja. Han litar inte riktigt på oss, men då tog jag och skickade ett meddelande till en vän här då som har lite koll och fick till svar. Ja, men alltså jag ställde faktiskt en öppen fråga, inte ledande på något vis. En helt öppen fråga, bara vilken olja ska det vara i Elliot skoter? Fick till svar, ja den här från OK blir väl bra, det passar ju perfekt. Samma som jag nyss hade pratat med Elliot om. Och Elliot har sagt att det var inte något nej, att använda. Nej, det var dålig olja, då kommer skotern och skär och allt vad det var. Ja. Men över ett ut det jag köpt den och vi har varit på dollar för att köpa tvättmedel så vi kan fortsätta tvätta. Och schampo. Och schampo. Det var Moa på mig också. Ja. Finns det ingen schampo i vårt hus? Eller jag bara nej det finns ingen schampo men vi har jättemycket balsam. Ja precis. Så att, jag fick tvätta håret i duschkräm igår så ja jag har kört ett dubbel dusch. Nej men så att då var det klart. Vi har fortfarande inte kommit på posten än. Just det, jag glömde säga det. Jag tog ju kort hos fotografen här också. Kolla, ser ni? Jag behövde förnya mitt skoterkort. Så att det då var det läge. Så jag bara just det. Sen så slängde jag mig in i fotobåset där. Jag tar det. Jag tar hand om det där. Annars kommer vi lägga bort det på posten. Ja, och klockan är, alltså det här, jag fattar inte vad vi gör. Klockan är 16.39, det går hur segt som helst. Vi åkte hem från 10:03. Ja, alltså, ja, men nu, vi skyller allt på att vi var tvungna att hjälpa att starta en bil. Ja, det är inte vårt fel. Nej, jag vet inte. Nu i alla fall drar vi vidare. Vi måste på ICA och posta det här. Ja. Och är det sista, eller? Ja, jag tror det. Vad vi vet. Om det inte är någonting annat så är det sista. Det är vad vi vet. Sista anhalt. Då kör vi. Det är dags för middag. Middag. Något så exklusivt som spagett och köttfärssås, fast som en spagett och köttfärssås blandning. Som en lasagne fast på plattan. Precis, som en lasagne fast i kastrull. Ja, det måste vi kolla. Ja, det blir det. Ja. Det som fattas är en vitsås egentligen. Ja, men den har vi här i. Ja, precis, den är där. Resten är till lunchen, så det blir nu är liksom, kör vi någon waste till middag idag. Ja, men vi måste ju använda upp det man har. Så resten till lunchen, alltså vi hade pasta och den där såsen. Ja. Nu körde vi på en köttfärssås på det där, så vart det. Ja. Ja, mat blir det. Det blir mat det här, va? Det är det viktigaste. Dagens husmorstips. Är du hungrig, Ture? Vill du ha mat? Vad har du här då? Ketchup. Ketchup, ja. Det var bra. Det viktigaste. För när vi köpte den så stod det att det var majonnäs. Ja, det var något problem på dollar idag. De har börjat sälja, eller de har ju börjat köpa in mat tydligen. Ja, precis. Men de har ju misslyckats. När det stod bryggkaffe, alltså det skulle stå bryggkaffe. Ja. Det stod byggkaffe. Ja. Och sen stod det majonnäs, 2 för 30. Ja, och så stod de här. Och så stod de här där. Så att det är... De får ett 5 poäng för att de har börjat ta in mat, men 1 poäng för skyltning. Typ som? Så är det. Nu käkar vi. Kan ni ha mat då? Det kan jag ha. Kom, se. Abba, det var så. Vad är det? Klocka. Bra. Gick det bra?
Pruttaren. En prutt. En prutt ketchup. En prutt ketchup. Kanske Signe vill ha en prutt ketchup. Prutt ketchup. Nu hörni, har jag förberett mig allt jag kan för Vasaloppet. Mössan fick jag idag. Jag kom på i morse att jag behövde en Vasaloppsmössa. Och skickade till min privata kontakt på reklamjätten. Jag behöver det här och han fixade det pronto. Där sitter aldrig fast. Så att nu har jag min polyfamiljen-mössa här som ni kan... kolla efter i spåret. Och Linda går och himla med ögonen här borta. Jag ser det, Linda. Alltså, jag är inte helt såld på den vita mössan. Nej. Det är därför. Alltså... Nu var grejen att de hade inga svarta mössor hemma för tillfället. Och jag bara, jag vill ha den idag. Och det blir vit. Mm. Ja, det är kanske därför. Ja. Sen så blir det lite konstigt om man har t-shirt och mössa överlag. Ja, det kanske är. Det är kanske hela grejen. Ja, det kan vara det. Så att med liksom skidkläder till så gör det sig bättre, tänker jag. Och min plan är ju nu att Linda och Erik ska gå med såna här också. Får vi se hur det blir. För att jag och ni ska känna igen varandra. Ni ska hitta mig, jag ska hitta dem, ni som följer oss. Och så ska ha en chans att se vart är Hampus. Ja, så är det. Och ni kan ju följa mig genom Vasaloppsappen. Så trycker ni bara in mitt namn och letar åt mig. Hampus Engström heter jag, det, om ni inte visste det. Så kan man hitta mig och följa mig när jag åker. Ja, jag är så himla glad under mössan och Linda himlar så mycket med ögonen där borta. Ja. Nej, det ser inte konstigt bara för att du säkert inte har kläder på. Det är alltså, ja, det är samma sak. Jag tycker det är lika konstigt när folk går runt ute med vantar med jackan öppen. Ja, precis. Eller strumpor i sandalerna. Ja. Eller något annat som inte hör ihop. Ja, ja precis. Det blir samma sak. Du går runt inne med mössan på den. Mm, kan vara så. Men det här kommer göra sig så himla bra där borta. Kläder. Ja, till ytterskidkläder. Så är det. Jag har också vallat mina skidor nu för imorgon så ska jag ut och köra sista skidträningen inför Vasaloppet. Då tänker jag köra halva Vasaloppet på förmiddagen. 4,5 mil i spåret. Och sen blir det mjuk träning onsdag och torsdag. Och fredag och lördag blir det vilodagar. För då måste jag återhämta mig inför söndag. Så ska jag träna onsdag och torsdag också, tänker jag. Ja, mjukt och fint ska det tränas då. Man måste ändå hålla igång kroppen. Det här är svårt det. Hur mycket man ska träna. Men lite mjuk och fin träning, där blir bra. Ja. Så är läget. Ja. Ja, tror jag. Nu är i alla fall klockan snart 7:30. Och vad händer nu då? Vi ska avrunda vår arbetsdag nu. Det var det mycket idag. Fast det... Alltså, lite men ändå jättemycket. Jag upplever liksom att jag inte har fått något gjort. Men jag har faktiskt jobbat en ung. Ja. Väldigt, alltså, jag du har ju bockat av många saker på kontorsdelen här. Ja. Så det är ju skönt. Men jag tycker Erik och jag la ganska lång tid på att få till elgrejset här i köket. Vilket då gjorde att jag surade ihop och kände att det händer ingenting. Nej, här. Jag vet. Alltså när man liksom står och pillar med samma sak. Ja, nej, det kanske tog lite längre tid. Ja, för att det var lite omständigt med sladdarna. Det är bra att jag har liksom jobbat på det. Nej. Ja, det är jättebra. Ja, nej, men det var så här, man har så mycket saker. Jag skulle ringa massa grejer, jag skulle kolla massa grejer. Och det känns skönt att jag har bakat av typ alla de grejerna. Ja, det är bra. Mm. Sen gjorde vi den här rundan och det tog ju sin tid också. Det kändes bara att det var lite som sirap idag med allting. Ja. I alla fall för mig var det så. Alltså, jobbdagen var väldigt lång för att den var väldigt uttagen. Den sträcktes liksom över 5. Ja. Så nu ska vi med all rätt sätta oss i soffan och jag tänker att vi ska kolla, ja just det här skulle jag säga. Vi ska ju kolla på ett avsnitt av Knutby, tänker jag. För vi, vi fick en kommentar någonstans med Knutby-känsla. Och om oss då antar vi, för det var ju på våran kanal. Ja. Och vi bara, hur menar man här med Knutby-känsla? Så hittar vi den här serien och så tänker vi att nej, men nu måste vi reda ut här. Vad är det som gör att en Knutby-känsla här? Vi pratade alldeles lite om Gud, kom vi fram till. Det kom vi fram till. Vi såg avsnitt 1 igår och de pratade mycket om Gud och
sjöng mycket sjöng och, i ja. Så att det borde vi börja med. Ja, kanske. Det borde vi, om vi ska få till riktiga Knutby-känslan. Sen så såg vi att de tände mycket ljus och sånt i kyrkan där. Det gör vi, så det kanske är det som ger Knutby-känslan. Det var ingen vidare utlägg om huruvida vi, alltså vad den menade med det här. Nej, det var ju inte det. Ja, så att vi ska bara, nu ska vi reda ut det. Mm. Men vi behöver prata mer om Gud om vi ska få till Knutby-känslan här hemma. Ja. Ja, och kanske uppfinna lite egen tro, så jag vet inte. Ja, vi vill, jag tänker att det ska bli en egen sekt. Det är en sekt, det är dit man vill komma, men alltså, hur får vi till den här sekttjänsten? Eller har vi den redan? Vi vet att vi har den som här vänder på. Ja, läskigt. Men vi behöver ändå göra uppmärksamma. Men är det så är det ju, de som är med i en sekt, de vet ju inte det riktigt själv. Nej, vem har lurat in oss i den här sekten då? Nej, jag vet inte. För det är ofta så det går till, tänker jag, att man är, alltså, det är någon slags karismatisk ledare som lurar in en insekt. Ja. Och så vet man inte om att man blir inlurad, men den här ledaren vet man. Jag vet inte. Det är svårt, det jag vet inte. Vi ska kolla på den serien tror jag i alla fall. Ett avsnitt ikväll också. Det var lite spännande då. Ja, det är den. Tycker jag. Ja, jag tycker vi kan rekommendera. Man kan alltså, lära sig någonting ändå om det. Ja, det kan. Jag gillar såna lite mer åt dokumentär. Ja. Alltså det är ju en serie, men det är ändå lite åt dokumentärhållet. Jo, men det liksom blir det precis, för att det ändå är baserat på verkliga händelser. Yes, ja, vi såg ju en annan dokumentär apropå det. Nu pratar vi mycket här, men vi såg ju den här dokumentären Tindersvindlar. En väldigt intressant dokumentär faktiskt, som jag kan rekommendera också att kolla på. Det är ju fantastiskt hur man kan bli lurad genom att tro på liksom människan. Ja. Det är det man händer. Blir fascinerad om hur ändå godtrogen många är. Ja, och man är väl kanske lite lika själv också, att man luras. Nej, men det är ju lätt att luras. Så att säga. Mm. Tyvärr, är det det. Så är det. Nu ska vi säga att hej då, för nu har vi pratat alldeles för länge igen. Vi har pratat bara 7 minuter. Ja, det har vi. Bra. Då säger vi tack och hej för idag, och ja, syns vi imorgon bitti. Det gör vi. God natt. Vi har tisdag idag och jag ska ta och göra ett litet städryck. Vi ska ha ett litet främmande möte. Ja, vi ska, det är den som kommer hit i alla fall idag. Så att det är läge liksom att visa den bästa sidan. Personen som kommer har vi känt länge, men har aldrig varit här. Och nu är det lite mer officiellt, professionellt. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är bra om det ser vettigt ut i alla fall. Så jag ska börja med att röja av det, liksom, det värsta. Så jag kommer inte gå och pilla med tops liksom, utan mer röja av så det ser bra ut här inne. Så bra som det går i alla fall. Så att vi tar en liten snabb städsession för att få det här överstökat. Så kan bara dagen börja efter det. Runt och städat ihop det som går. Så att jag tycker att vi ger oss helt enkelt. Nu har jag inte kollat på övervåningen, men det kanske måste gå upp och kolla. Oh. Den känns mindre rolig nämligen. Ja, här är det fortfarande listor och sånt som ska fixas, så det får vi försöka blunda för. Signes säng. Kanske ska bädda den. Ja, det blir inte bättre än så här. Alltså här uppe skulle vi verkligen behöva gå liksom en runda och fixa. Ja, men lister. Gardinstång. Ja, men ni vet. Fixa helt enkelt. Det här ute bad vi faktiskt en snickare om en prisförslag för att göra klart
väggarna. Sätta upp lister. Ja, men att göra, ja, slutfinishen. Men sen fick vi aldrig något besked om det. Här är också ett problem. Den där skivan har ju varit där. Problemet är att bakom där så är fönstret sönder. Alexander hade det här rummet innan och han sparkade en boll i det. Ja. Och tanken är att vi ska byta hela det här, vet du det? Ja, hela fönster, vad heter det? Ja, men hela fönstret och dörren ska bytas. Men nu har vi inte kommit så långt och därför är det en skiva för där. Men det är ju liksom ett glas och så. Så att det är liksom inte kallt eller blåser in, utan det är bara för att ingen ska göra illa sig som skivan är där. Det här köket ska egentligen slängas. Sen så tog vi det i alla fall för att vi ska göra ordning och sätta det i lekstugan. Och så av någon anledning så hamnar det här. Ja, inte där det ska vara. För grejerna står här, det ligger liksom grejer där. Det är liksom egentligen för mycket sönder. Men vi ska se om någonting går att liksom rädda. Ja, här är Signes. Ni som vet, han var med i cigarraffären och byggde. Nu ska jag inte helt säkert säga vad det här är, men en affär kanske. Den fick Nils tydligen ärva utav henne. Ja, nej men så här. Här är ju väggarna okej. Vi har ju tapetserat om med den här tapeten från Newbie. Vi har ju lagt nytt golv och vi har målat väggarna igen. Så att här inne är det egentligen, ja men lister runt dörren och fönstret som behöver fixas. Sen så ska vi, Nils vill gärna ha en stor säng. Då fick ju växa sängar. Och växa sängar, ja, jag är inte helt frälst och inte Nils heller. Så att en ny säng hit, bort med lite grejer och få lite ordning helt enkelt. Men det är inget vi gör idag utan det får se ut så här. Och här har vi badrummet, det är liksom, det är lika gammalt som det var förut. Det får se ut så här. Törs vi kolla in Elliots rum, tror jag. Ja, men hyfsat ändå. Av någon anledning tycker han att sin overall är väldigt fin. Så har han upphängd. Som inredningsdetalj. Men snälla. Kolla, vi har glömt julgardinerna. Så är det när man inte själv går runt och kollar. Vi drar upp persiennerna. Alltså, han har ingen dålig utsikt härifrån. Det är väl han och Isabel som har bäst utsikt i, från sina rum. Isabel har ju sitt rum i den där kupan där borta. Ja. Jag ska bara ta lite dropp lite persienner och fixa det sista. Sen så känns det lite grann som att vi kanske borde ta lite runda här uppe. Vi brukar göra det med jämna mellanrum. Alltså, nu har det blivit typ två veränder sen flyttade hit i 9 år sedan ungefär. Att man går runt och ja, men finputsar. Sånt som har blivit lite slitet, nött, behöver göras om och sådär. Så att det börjar som bli dags igen. För det är lite såhär, ja men det har ju gått några år och barnen rör sig och det blir slitet och sådär. Men vi är ganska många. Så det går fort. Men det får vara bra för nu. Jag hinner inte renovera övervåningen just nu. För nu ska jag gå och duscha och om en halvtimme så kommer hon som ska komma. Nu är klockan 2:30 och jag har ju hittat hem från skidspåret. 4,5 mil blev det idag, halva Vasaloppet. Känner mig ganska förberedd inför söndagen faktiskt. Vi har också haft möte. Jag kom lite sent idag. Vi sa 12, jag var här 12:05. Mm. Mm. Så man ska inte komma in. Nej, precis. Det är det som jag gör då. Ja. Nej, och jag skulle ju hinna duscha och sånt innan mötet också. Jag var iklädd detta underställ och i träningskläder. Då var jag jättesvettig. Så blev det. Men nu är det gjort och nu går vi vidare i livet. Idag är det fettisdagen. Och då behöver vi äta krams och sen. Vi behöver äta krams. Ja. Det behöver vi. Måste det. Det är bara så. Det är fet tisdag. Så att jag tänker att jag ska gå och ta en dusch och sen ska jag laga krams och semlor. Ja. Ja. Och sen är den här dagen slut för min del tror jag. Ja, så är det. Ja. Men halv tre. Ska vi ha vanliga semlor? Ja, jag tror det. Ja. Jag tror att vi ska ha vanliga semlor fet tisdag. Ja.
men vissa gör ingenting. Nej, här gör vi inga varianter av semlor. Jag skulle kunna tänka mig, alltså, smaksatta grädden. Mm, men pistage. Det beror på om du hittar pistage. Ja, i Strömsund brukar man kunna köpa pistagefyllning. Men nu hade de inte det de sista gångerna i affären. Så det är frågan om vi kan hitta det annars. Ja, nej, men vi kör vanliga semlor idag för det är liksom ändå traditionellt. Nu gör vi inga utsvävningar idag. Vi har ju annars gjort semlor på många olika sätt. Jag såg förresten, vad var det? Jag fick ju några tips om, var det semmelmunkar eller vad var det? Inte idag. Nej, inte idag. Det blir en annan dag. Ja, och jag har två paket jag skulle hämta ut på posten. Ett är till ett samarbete och ett är till Alexander. Ja, just. Ja. Okej, okay. Bra, det var dit jag ville komma till. Jag bara väntar, hoppas han inte bryr sig. Ja, för nu kommer det bli så att Erik får hämta postgrejerna, han får hämta barnen. På förskola och skola. Jag ska göra kans. Men Linda, vad ska du göra? Vad ska jag göra? Har du något färdig idag? Ja, du är tillgänglig. Ja, Linda är tillgänglig. Nej, jag ska. Nej. Vad ska jag göra? Ja. Mm. Färdig går tiden här, Linda. Nej, jag tänker så här att det är rätt schysst när man lagar mat att man har en, ja, en kameraman med sig. Så att jag tänker att jag anställer Linda som kameraman idag i sådana fall. Betala? Här utgår ingen betalning. Det är helt frivilligt. Bra. Nej, men då har vi... Vi har en plan, tror jag, för resten av dagen. Men alltså, den här dagen gick ju fort nu. Det gjorde det. Kände jag. Det var bara 4 timmar och 9 minuter eller vad det var. Ja, det var ingenting. Nej. Nej. Ja, ska du äta frukt? Alltså jag åt 2 frukter idag och ingen av dem var god. Eller jag åt dem inte. Bananen gick inte ens att äta. Nej. Ja, det är det. Det är inte fruktsäsong nu, uppenbarligen. Alltså bananen var hårt som ett äpple inuti och smakade trä. Så det gick inte ens att äta. Så att den clementin, den smakade alltså skal. Hela clementinen smakade som ett skal. Den här var faktiskt god appelsin. Jag var så himla sugen på apelsinen. Ja. Jag är inte sugen på apelsin annars, men de här var faktiskt god. Någon konstig färg på clementinen. Ja, nej, det var något fel med den. Så att jag ratade bägge frukterna och så att jag en... Åt jag en... Nej, ja, en dubbelnougat. Istället för frukt. Var hittar du en dubbelnougat? Nej, i skåpet. Ja, så att då fick det liksom vara likvärdigt med frukt. Ursäkta. Du är som ungdomar när du går snåalkoholiskt att hitta. Ja, sen nu när jag har åkt skidor så istället för att köra såna här proteinbars och energidryck och bla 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 och sånt där så körde jag en påse Marianne istället. Det är också väldigt smidigt. Mm. Får man ju energi av. Godare än att dricka äcklig energidryck. Ja. Julpåsen med Marianne. Ja, det fanns en julpåse kvar. Ja, nej men då vet ni det. Nu ska jag gå duscha och ni andra får göra något annat. Mamma, ska jag filma en boa? Vad vill du? Störa. Det gick ju tydligen ganska bra. Jag var lite på rethumör kände jag. Så att jag bara, nej men nu ska jag se om hon... Man ser ju en telefon, du vill ha. Ja, det gör man faktiskt. Ja, så är det. Här är ni. Nu har vi haft chamsfest här i alla fall. Och det syns på köket tycker jag. Alltså vi har lagat mat i 3 timmar. Mm, och det tog sin tid. Men vi har också filmat det som ni kan gå in och kolla på. Hoppsan. Hoppsan. En liten... Det är en mugg mindre där då. Ja. Men ni kan gå in och kolla på matlagningskanalen på det vi just har lagat. Kams då. Och nu ska vi städa av köket. Efter de här 3 timmarnas matlagning. Jag har försökt hålla den där. Det borde ta mindre lite timmar lång heller. Jag hoppas det. Och sen ska vi också äta semlor.
är planen om en liten stund. Klockan är 6 nu. Och... De småbarnen får äta nu och sen kan vi äta lite små. Ja, jag tror också det. Man blir ganska mätt av den. Alltså, man blir det. Det är, det är rätt stabbigt faktiskt, så är det ju. Men vi har semmelbullar på jäsning här som ska in i ugnen alldeles strax. Och så gör vi semler till de små. De får äta det. Det är läggrutiner. Det är, ja, ni vet, sådär. Det som händer en vanlig kväll. Ja, så är det. Och vad mer då? Jag tror att vi behöver börja runda av den här vloggen nu. Det är väl läge. Det är tisdag idag. Imorgon är onsdag. Och Linda har en tid bokad för att fixa fransar. Äntligen känns det som att många tänker. Ja, det var väldigt på. Liksom, alla liksom har påtalat. Ska vi fixa fransarna? Ska vi fixa fransarna imorgon eller? Var det då? Alltså det är inte bara Erik och jag. Utan det är barn också som har varit inblandade. Mamma, varför ser du ut sådär? Ja, du vet så. Ja, nej, så att du ska få göra det imorgon. Och jag ska göra affären och vi ska jobba på med allt vad vi gör. Vi behöver städa den svarta bussen. Det tänker jag också är morgondagens projekt. För vi ska på fredag lämna ifrån oss den. Ja, alltså vi behöver inte göra det här egentligen. Men vi kände att det är lika bra att göra det. Att lämna den och så... Nu är det lite kort om bilen. Det är skulle det hjälpa kvar den lilla svarta. Ja? Och nu har vi varit med den och så lämnar vi från bussen så har vi gått en bil. Det kommer en bil och det blir lite tajt. Fyra månader ungefär. Vi får se om vi klarar det. Nej. Eller om vi måste hetsköpa en liten bil eller om vi kan bråka tillbaka våran. Det bästa det var att få tillbaka den lilla svarta för den hade vi tänkt att ha kvar då. Tills, ja, i alla fall till den nya. Ja, det var ju det som var planen. Men nu ska vi ju, alltså den stora svarta bussen ska ju lämnas ifrån. Och på samma ställe som jag lämnar den svarta lilla bilen. Ja. Det är det som är lite lilla... Det känns lite odd, ja. Men ja, jag tänkte så här, om de bara fort som bara den löser hela problemet kan vi byta bil. Precis, det var det bra. Ja, vi får se hur det här blir. Ja. Men vi kommer ha en bil i alla fall i 4 månader nu. Vi får se hur det går. Men vi känner att det är onödigt att stå med en hel buss och betala liksom. Den kostar mycket att ha bara, i försäkring och allting, så att det är så dumt. Alltså försäkring, inga billiga grejer. Så att då gör vi så att vi lämnar när vi ändå ska ut och åka med. Ja, precis. Det är skönt att ha flera tankar upp. Ja, det är ju det. Det är absolut. Ja, det är ju inte tanken, det kan ju stå. Men det är, ja, men... då är det ju väldigt onödigt. Ja. Så att vi gör så att vi åker ner till Uppsala och lämnar den och sen är vi fast åka hotell. Lyxigt. Så vi ska bo på hotell från fredag till lördag. Och från lördag till söndag ska vi bo i stuga. Nu känner jag att det var trevligt att vi har vänt på det här. Stuga, hotell. Ja, nu börjar, nu börjar hotell. Vi med hotell och så är vi i stuga 2 nätter sedan. Så, där runt Vasaloppet. Så ser det ut i alla fall. Men nu säger vi nog tack och hej för den här vloggen. Och så får ni väl ta och hänga med oss vidare här då på vårt mixdrömmelement vi håller på med. Ja. Lugnt och fint. Du tycker det. Vi gör inte så mycket med sådana av oss. Tjena. Ja, det blir bra det hörrni. Kom ihåg att tumma upp den här videon. Prenumerera på kanalen och häng vidare med oss. Det kommer väl en ny vlogg på fredag igen då, och så ses vi då. Hej då!